Kent med Could It Be P3. Nu har vi med oss Kristoffer ifrån Töreboda. Hallå Kristoffer. Tjenare. Vad händer i Töreboda? Ja, det är inte Möru. Nej, alltså du Kristoffer, hur är det med dig egentligen? Jo, det rullar på. Ja. Säkert. Du har ju skrivit om att du är nyopererad. Ja. Berätta vad som har hänt. Jag har dragit min axelled ett x antal många gånger. Så att det var dags för en operation för att hålla den på plats. Har du dragit axeln ur ledet x antal gånger för att du har fått på dig en sån här dräkt som man inte kan få på? Alltså sån här som man tog för psykiskt störda. Tvångströja. Tvångströja! Ja, du har på tvångströja. Slagit axeln ur led för att visa att du kan komma ur och gjort det så pass mycket att du måste operera. Ja, ungefär så. Det är om Mel Gibson, vet du. Ja, förstod det. Helt vanlig företeelse i Töreboda. Ja. Men du, det är ju inte lätt att vara nyopererad. Alltså, man blir väldigt handikappad med bara en arm. Ja, oerhört handikappad. Ja, oerhört handikappad. Ja. Berätta hur det är. Det är väldigt... allting går mycket långsammare, så att säga. Mm. När man till exempel ska äta frukost, hur blir det då? Det blir typ kaffe och en snus kanske. Som någon serverar dig. Ja, men vilken arm är det som du, eller axel är det som du opererar? Det är min högra axel. Och är du högerhänt också? Svar ja. Ja, naturligtvis. Men jag tyckte att man kunde verkligen så här träna upp förmågan i vänsterarm. Jag bröt ju armen och hade den i gips länge. Och då märkte jag att jag var ganska bra på vänstern när man inte hade några val. Ja, precis. Jo, man blir ju det. Man är ju så illa tvungen. Mm. Ja. Jag tycker du har skrivit så roligt om det här med att klara av vardagen med en arm. Du skriver, smöret blir en enda stor klick på smörgåsen. Osten går inte att hyvla och fixa frisyren är ju bara att glömma. Visst, den blir fin på ena halvan, men den andra halvan ser ut som ett fågelbo. Åh, Kristoffer. En motivering som du har skrivit med en hand. Ja. Precis, fasta vilken tid det tog. Ja, nej, vi är imponerade faktiskt. Hur länge ska du ha det så här då? Jag har ungefär 2 veckor kvar dygnet runt med den här otrosen som heter. Sen har jag ytterligare 3 veckor natt med den då. Jaha, okej. Okay. Sen har jag börjat träna. Ja, och du är sjukskriven nu då? Jajamän. Ja. Jaha, ja, men vad gör du på dagarna då? Ja, så att säga. Soffan blir ju ganska mycket då. Så det är film, serier. Mm. Ja. Jag blir inte med mer. Behöver du något tips eller hjälp? För vi kan, alltså om det är något vi kan den här trion så är det ju film och tv. Shoot. Hanna? True Blood. Martina? True Blood har jag glömt bort. Ja, jag börjar kolla på det här American Horror Story. Ja, den är bra också. Det är skitläskigt det. Mm. Oj, vad läbbigt, Kristoffer. Den är jättebra. Ja. Men True Blood, alltså första säsongen, vilken känsla man får då om du inte har sett det. Bra. Nej, jag har inte sett det. Men har du inte? Nej. Gud, det måste du se. Ja, True Blood, bra. Gud, The Wire också, ultimata. Sopranos. Om du inte har sett det, och Sopranos om du inte sett det heller. Och Sons of Anarchy. Har du det? Men herregud, du måste ju se Walking Dead, det har du väl sett i alla fall? Det har jag sett. Ja, visst är det så spännande. Ja. Du Kristoffer, Breaking Bad man. Ja, men den var också bra. Men The Wire, True Blood, du har lite tips här nu. Deadwood, om inte annat känns som att du kanske måste paja den andra axeln också för att kunna hinna. Ja, men det är inga problem, det fixar vi. Ja, hörru du, vi ska försöka pigga upp dig med en låt här nu också då. Ja, vad bra. Vad vill du höra? Jag har önskat Queens of the Stone Age med No One Knows. Ja. Vi ska sätta på den här för dig nu, Kristoffer. Krya på dig verkligen. Tack så mycket. Ja. Hej! Hej då! Hej då! Hej! Buenas tardes, señoras y señoritas. Den där eftersläntraren är ju aslång. Det blev 20 sekunder till. Okay. Det var Kristoffer från Töreboda som hade önskat Queens of the Stone Age med No One Knows. Han hade fyllt i önskeformuläret på vår hemsida. Ja. Han hade också skrivit en jädra bra motivering. Jättebra. Som gjorde oss nyfikna. Och det är ju smart att göra så. Det kan vara så att jag ljuger nu, men jag för mig att Dave Grohl spelar trummor i Queens of the Stone Age. Aha. Men jag vet inte. Ja, det är omöjligt. Jag vet inte. Jag har ingen koll på det här. Nej, inte heller. Men det kan vara så att ljuga. Om ni vill önska en låt så gör ni det på följande sätt. Man går in på Sveriges Radios hemsida sverigesradio.se/p3 och klickar sig till morgonpasset. Där finns det en plutt
som heter önskan låt, som man trycker på och fyller i det formuläret som är där. Det är jätteenkelt. Ja, det är det. Och det blir kul. Det blir roligt. Det är mysigt att prata med er. Nu vill jag prata om en konstig grej jag såg igår när jag var ute och gick med hunden. Berätta om en konstig grej som du såg igår när du var ute och gick med hunden. Snälla. Jag är ute och gick med hunden i centrala Stockholm. Och jag ser en ung kille med en sån här budbil. Mm-hmm. Så han börjar packa ur budbilen. Och det är tunga matkassar. Och det är liksom toapapper. Och det är jättemycket kassar. Mm. Och sen ser jag att han är från ett sånt här företag som levererar mat till dörren. Mm. Ja. Och det är väl ingen konstigt med det. Förutom att det ligger en mataffär 2 meter från huset som han gick in i med matkassarna. Eller 2 meter, 20 meter. Ja. Det är i alla fall väldigt, väldigt nära. Och det här är i Stockholm, alltså i innerstan, i city. Ja. Så det är ju oavsett om den inte hade det är inte långt till en mataffär. Nej. Nej. Varför beställer man mat? Jag kan svara på det. Ja, bra. Som någon som beställer mat. Ja. Hem. Och du gör det, ja. Mm. Så är det. Det kan ju vara så att det här är mat till en barnfamilj. Ja. För att det blir liksom... Det jag blir ett också annat berätta. Bök när man... Antingen så, om man ska gå själv, så missar man roligare tid. Mm. Att man kan vara hemma med sitt barn och sin familj och göra något kul. Eller så går man och handlar själv. Mm. Eller så tar man med barn. Och det är ett jädra företag ofta. Mm. Om man ska storhandla så tar det så dubbelt så lång tid med barn. Mm. För antingen så de kan vara väldigt så här hyper och springa runt och vara jättejobbiga. Och så måste man vara där och där och där samtidigt. Så det blir liksom drygare att handla. Mm. Jag vet ju inte vad det här, vem det är som har handlat. För vi har också... Inte 20 meter, men vi har nära till våran mataffär. Mm. Det har vi verkligen. Men vi storhandlar en gång i veckan och då är det så skönt att bara klick på nätet. Så kommer det hem och det enda vi behöver göra är att packa upp. Och då kan Juni vara med. Alltså för oss är det mer så här, nej, men så här spara tid. Får jag säga hur mina tankar gick? Först jag tänkte var, vad i helvete? Ja. Jag fattar att det finns en poäng med mathemkörning om man bor i utkanten eller om man liksom inte har bil eller alltså med att bära tunga kassar och så vidare. Så det var min första tanke. Sen tänkte jag, fan vad smart. Det där ska jag också göra. För att du bor ju bara 20 meter bort. Exakt. Ja. Men alltså bara så här för att det är liksom bekvämt och för att jag slipper gå omkring i en mataffär bland folk. Ja, men alltså, man kan ju också se det så som en lyx man unnar sig. Alltså, man unnar sig grejer. Slippa bärare framförallt. Ja, har man den möjligheten. Och det passar inte alla. För jag menar, jag vet som du, Kodjo, som älskar att gå bland hyllorna. Liksom. Jag vet det. För mig som inte älskar det så är det här ett ganska gött sätt att sitta hemma framför en tv-serie och klicka i vad man behöver. Och det kommer liksom verkligen så här, man kan passa på att ta mycket tunga grejer. Men det är det, jag tror och att tvättmedel och sånt. Jag tycker det är jätteskönt. Mm. Ja, men jag tror det är lite av en preferens, för jag vet också att jag är inte min brorsas kompisar. Det är som att de håller på och tävlar i vem som kan få mest barn. För min brorsa har ju 4 nu och hans kompis har också fått 4. Ah. Och varje gång jag träffar honom så träffar jag honom i mataffären. Med, det finns ju vanliga vagnar, smala vagnar och så finns det de här, du har en familjevagnar. Mm. Ja, han åker runt i en sån och liksom strosar omkring. Och varje gång jag ser dem så är det liksom överfullt och han nästan är på väg att skaffa en till. Mm. Men det känns som att det är hans grej. Alltså jag älskar att gå i mataffär. Pilla på saker, lukta på grejer, känna på kött, ta på är det här bra? Och så rea 2 för 1. Men jag kan hålla, alltså jag kan också tycka att det är roligt när man inte har en trött grinig unge med sig, för då försvinner mycket av det där. Dofta och känna och stå i skärkdisken. Det är liksom, Jag tror mycket av det för mig handlar om att just nu också när jag är vuxen så är inte min mamma med. Nej. För jag var ju tvungen att följa med min mamma och det var ju inte kul. Man fick inte pilla på saker, man fick inte ta på grejer. Får jag det här? Nej. Får jag det här? Nej. Alltså att åka till en stor marknad med mamma, det var ett enda långt, en timme utav nej. Och nu när jag är själv, det är en timme utav jag. Ja. Treat yourself! Ja, men jag fattar. Men jag tycker det är jädra gött. Alltså, ja, jag är också inne på detta nu. Alltså, jag älskar ju shopping i alla dess former. Jag älskar också gå i en affär. Men jag älskar också sitta hemma och klicka i. Mm. Du kan ju testa. Testa! Ja, vad tycker. Återkom. Jag ska göra det. Mm. Ja. Det är mycket jag skulle göra. Jag skulle testa en annan grej också. Vad var det? Jag skulle prova att laga en middag på 15 middag. Just minuter skulle du göra. Ja. Hur är det kul! Gått? Det har jag inte gjort. Det kan du göra snart. Det är ett jättespännande projekt. Ja, det får jag göra. Mm. Och handla. Då kan jag handla hem matvarorna till middagen. Ja, okay. Så kollar du på Jamies 15 receptsida. Ja, det ska jag göra. Jag gör det till på måndag. Kul! Mm.
Pitbull och Kesha med Timber. Igår när du höll på att fundera över den här bilen då, som bara utkassar, och skulle man handla eller inte, då höll jag på... Jag bara, vilken bil? Redan glömt det. Då satt jag hemma och funderade på att jag beställde tågbiljetter på internet för ett tag sedan. För att det var tänkt att jag skulle åka till Dalarna. Men sen så blev det ändrat. Och då tänkte jag, jag måste boka av de här tågbiljetterna. Men så visade det sig att jag hade inte klickat i så att man hade hade inte fått en bekräftelse. Så då använde jag ju säkert gott och väl en timme eller två till att fundera på hur jag skulle lösa det här. Hur bokar man av ett par biljetter som man inte vet? Och så tänkte jag, jag kanske inte ens har bokat dem. Det kanske blev något fel. Ja, till slut kom jag i alla fall på att jag kunde ringa då. vänta, stopp. Förlåt att jag bryter. Du tror dig har bokat ett par biljetter, men du är inte säker. Nej. I en timme funderar du? Ja. Hur går detta fundera? Nej, men det gick till så här att jag upptäckte den här osäkerheten. Har jag bokat dem eller inte? Ja. Och så tänkte jag, ja, men jag får väl lov att ringa då. Okej, det här tog inte ens en sekund. Men... Nej, men då så tänkte jag mig in i det pinsamma när jag ska säga... Jag tror att jag har bokat biljetter, men jag vet inte. Så vänta, spelar du upp scenariot utav samtalet i en timme för dig själv när du till slut känner, nej, jag får bara ringa? Ja, precis så. För att jag är en sån person som tycker det kan vara pinigt att hamna i den typen av situationer. Och man bara, hej, jag tror att jag beställde biljetter, men jag är inte säker. Ja, i alla fall så till slut. Efter en timme. Så ringde jag. Ja. Och kom fram till en jättetrevlig tjej, Katrin. Katrin. Och då fick jag ju berätta som det var då. Hur lång tid tog det? Nej, men ja, jag gjorde lite så här gulliga så här, för att vara trevlig. Men ja, i alla fall så... Men vänta! Martina, vänta! Vänta! Det här, det är så mycket här som du undviker i storyn. Ja, men jag bara, ja, men jag... hej, gud, vet du, det var en sån konstig grej. Jag försökte väl få det att låta charmigt på något sätt. Ja. Jag fick i alla fall fram då mitt ärende att jag tror att jag har bokat biljetter men är osäker. Då kunde ju hon lätt kolla det här om jag bara lämnade mitt telefonnummer. Mm. Ja, och då såg hon, jo, jag hade lyckats boka biljetterna, men jag hade inte klickat i att jag vill ha en bekräftelse. Aha. Nej, vad bra, jag vill boka av dem där, sa jag. Då får du ett bokningsnummer av mig, sa hon, och så gör du det själv på nätet. Nej, dun, kan dun, inte hon dun. Gjort det? Då hade det på tråd. Ja, men då hade jag redan fnissat tillgjort flera gånger, så jag bara, okej, jag tar det där numret. Och så skrev jag ner det, och då hade jag inget att skriva med, så jag skrev in det i min dator. Och så tackade jag så hemskt mycket. Ja, precis. Ja. Och sen så skulle jag då ut på nätet och boka av den här resan. Åh, gud, jag tror jag vet vart jag är på väg. För det första så var det jättesvårt att hitta hur man gjorde. Och jag fick lov att ringa Carl och fråga. Var du frustrerad när du väl ringde? Ja. Och tog det taget både upp energin till detta samtal också? Ja, men då var jag mer arg. Jag bara, vad fan, jag hittar ingenting. Och så förklarade han, och så hittade jag rätt. Och då skulle jag bara sätta in den här koden, och den hade jag ju redan i min dator. Mm. Men när jag skulle kopiera den så råkade jag delita den istället. Nej! Så du måste ringa igen! Ja. Åh, Katrin! Och då ytterligare jag gott och väl 30-40 minuter av ångest. För då måste jag ju ringa en gång till. Åh, det är pinsammaste. Det var faktiskt väldigt, väldigt pinsamt. Och då... Då hade jag riktig angst alltså. Och bara, nu är det jag igen här. Och... Men var det Katrin igen? Ja, var det samma. Åh, gud. Okay. Är det sant? Ja, visst. Och de säger så här, hej, vi har 30 telefonister här. Det tror jag är lögn. Nej, men alltså, jag har jobbat på kundtjänst. Och samtal som ringt tidigare kopplas oftast tillbaka till samma. Ja, för jag hann ändå. Jag satt lite i kö också. Ja. Tänkte, det kan ju vara någon helt annan. Det här kommer ordna sig. Nej då, hej, det är jag igen. Jag råkar radera den där koden. Visst, kände hon igen? Ja. Fnittrar du dig igenom det här? Jag försökte, men då var jag så var både nedslagen. Och hon var trött också. Ja, men jag fick ju den där avbokningskoden igen, och så ordnade sig alltihopa. Men en passage ur mitt liv som är så på något sätt typiskt mig. Men alltså jag sitter hemma och har liksom inget. Det här är det som händer mig. Nej, och så blir det så pratar med en grej. Person. Ja, pratar med en person jag som inte ens ser två gånger och framstår som ja, men det är så ovärdigt. Jag vet hur jag det är så ovärdigt. Jag tycker det ovärdigaste är nummer ett. Du ringer till en kundtjänst och du har ett problem och du säger hej Katrin. jag undrar en grej. om jag har bokat en biljett eller inte. Halvtimme senare. Hej Katrin, det gör jag. Mm. Jag har tappat bort, kan du bara... Nej, jag råkade lite. Skrev in den datan. Hur reagerade hon? Hon skrattade väl, fast jag tror hon var trött. Jag vet inte. Det var i alla fall det som hände mig igår.
Jag har bokat av resan. Det blir en stor grej när man inte har mycket att göra. Ja. Ännu mer tragiskt. Noni Bao med ung och kåt i morgonpasset. Aha. I P3. Oj, oj, oj. Ja, hörni ni. Hej! Jag har en jättespännande historia. Ja. En otroligt rafflande berättelse. Yep. Som ni får vänta till imorgon för att höra. Oj, oj, det var ett hårda bud. Så är det. Yep. Otroligt spännande. Kommer förändra allas liv. Är det fredag imorgon? Ja, bara en sån sak. Jag kommer säkert också ha en spännande historia till imorgon. Säkert jag med. Nej. Och då handlar det om Ines.